indexet. Det här är ju redan i början på april, 4 april, närmare bestämt. Senare så har vi fått 23 som högst den 8. Och vad vi har relaterat i hela tiden till är ju toppen då i början på februari 2295 eller 2300 har vi satt som jag vill ha och se en stängning över det för att kunna bli positiv. Mer positiv, för trenden är ju stigande, så det är ju inga problem med det. Lågpunkt i höstas, högre botten i december, mars respektive 10 maj där de här. På vägen in mot nutid så har vi haft högre bottennar också. Och det är ju positivt i grunden. Men här ser vi ju en tvekan här runt den 8 och 5 var i måndag. Så för en vecka sedan då. Och där började ju tveka. Fick ju genombrottet och slå fram och tillbaka. Och stannade med att index rör sig sidledes. Runt 2, 3 plus minus 10, kanske 20 punkter under dagtid. Fortsätter det så då finns det en bra grund för en tryckare uppåt igen i ett senare skede. Och skulle det ske då så är det ju de här topparna i februari 2022 då, som ligger runt 2325 då, där och den här ligger på 20, den andra. Februari ligger på 23,32 så att det är där uppe runt 23,30 om vi då rundar om det till ett jämnt tal som utgör motstånd. Så att ur den synvinkeln så är det positivt och MA100 är den här blåa kurvan som vi har lärt oss. Och den är ju stigande och den utgör då stöd i den mån index skulle falla tillbaka dit ner. Och nu har vi den 13 i veckan som kommer. Och vi startade i och för sig då 28 september, 29 september och 3 oktober. Men här har vi 13 oktober. Och så har vi då högre bottnar här bortöver. Så att det här blir intressant att se hur index hanterar det hela nu kring den 13 plus minus en dag då förstås. För vi har ju toppar 11 november och 13 december. Och rekyler, reaktioner ner och reaktioner gav. Index där inte speciellt mycket och i december lite mera. Så vad är mer naturligt än att se och bevaka en reaktionspunkt nu i veckan som kommer. Och då har jag inte sagt att det ska bli topp eller botten utan jag föredrar i och med att det är så nära i tid att vänta in den 13, möjligtvis den 14 och se vad som händer då. För den 14 juni så kommer ju då Federal Reserve då i USA med sitt räntebesked och det självklart påverkar ju marknaderna världen över, framförallt i västvärlden. Och sen har vi ju Europeiska centralbanken med sitt räntebesked dagen efter då, så att torsdagen då, så att kan vara lite osäkerhet runt de signalerna och framförallt kanske inte räntebeskedet i sig utan snarare också vilka tankebanor man har om fortsättning, fortsatta höjningar eller om man har nått en puckel eller en topp. Självklart i mitt sätt att se det, om man skulle lagt upp en graf på amerikanska 10-årsräntan till exempel, så är det en tillfällig paus i en långsiktig uppgång, så att vi kommer att få uppleva högre räntor över tiden, men just nu så är marknaden inne i tankar på att det är tillfälliga toppar och att det ska vända neråt och nu är det över och så vidare. Ja, jag ser det som vilken aktieindex som helst när det gäller ränta. En paus i uppgången, ungefär som den 3 februari, 20 mars. Det blir ett hack i kurvan, säger man då efteråt. Dramatik när det pågår. Men hack i kurvan då, när man då inte behöver oroa sig utan man har facit på hand. Men då pratar vi högre räntor ända fram till 2026, 27 och så vidare. Jag har inte lagt ut någon större prognos på det eller beräkningar har jag inte fördjupat mig speciellt. Men allting pekar på räntetoppar där borta. Men det är en helt annan historia. Så att vi ska titta på nu då det är ju också utöver glidande medeltalskurvan, MA200, den gröna här, så är den stigande.
och bekräftar ytterligare då den här positiva trenden. Stochastic på dagsbasis har ju trasslat en hel del, om man nu vill använda de orden, sedan i början på april. Och sen bara åkt framåt, eller rört sig fram och tillbaka. Och det är precis det vi ser här uppe. Index har ju rört sig i princip mellan 2,2 och 2,3. Och vi ser det grovt. Så att det här är de kortsiktiga rörelserna. Vilket då kan innebära att det svänger, fortsätter att svänga. Det som dock är mer intressant är just stokastik på veckobasis. Som nu är uppe över den viktiga, för mig viktiga, 80-nivån, den horisontella linjen. Och det här är ingen negativt på att det är uppe på hög nivå, utan det betyder bara att det bekräftas för de starka positiva signalerna vi har sett. Ja, framförallt sedan i april då. Men även långsiktigt så är det en bekräftelse på den långsiktiga uppgången, vilket vi ska se här då på månadsgrafen. Och här är det, som jag brukar alltid säga, slut av andra halvan av november vänder uppåt. Skar det, och sen nu tickar det på uppåt. Och det som blir intressant är ju fram på sensommaren eller hösten när det här planar ut, och hur det blir det som 2021. Vi får en lägre topp och divergenser och så vidare. Ja, jag vet inte, men det som är viktigast är ju att vi ser det här, följer det här och är positiva så länge signalerna är positiva. Sen betyder ju inte det bara för att OMX-index ger positiva signaler att allting är positivt, utan det som är, jag ska inte säga speciellt, men lite speciellt den här gången är ju att det är så fokuserat alltihopa på en negativ fastighetsmarknad och en väldigt stark verkstad- och industriaktiesida, plus självklart ett antal enskilda aktier, men branschmässigt så är det ju, den ena pekar ju bara neråt, och samma är det ju då fast tvärtom uppåt för verkstad. Men det betyder ju också att fastighetsaktierna, ett flertal av dem, framförallt de som är tunga index, kan stiga både 20-30% utan problem kortsiktigt. Och vi såg ju SBB som har stigit, jag har inte räknat på det, men det var över 100% där på en 8-10 dagar nu. Så att den typen av rörelse får vi, och det bidrar ju då till en positiv utveckling för OMX-index i den mån då aktierna, fastighetsaktierna ingår i det här OMX-indexet. Så att vad det handlar om, det är ju att se bilden av index och sedan se vilka aktier inom index är det som då ger starka positiva också ger starka positiva signaler, omvänt, och vilka ska man låta bli. Men många är ju inne på att titta efter att man vill handla billigt, och då tittar man efter de aktier som har fallit mycket, och de aktier som är i fallande trend kan falla mycket och sen mera. Så att det man, då måste man vara kortsiktig. Det är väl det besked jag har. Eller erfarenhet som jag har sett genom alla år man kommit på med det här. Det var vad jag ville förmedla den här gången. Och som jag sa i uppdateringen av S&P 500 igår, då, så har jag planer på att hinna med att göra Hexatronic också, en enskild aktie här då, som är lite spännande. Men fortfarande är fallande trend även den, men lite kul att göra en uppdatering på den, för den har ju fallit mycket också. Men ska vi se när jag får tid att lägga ut den, förhoppningsvis innan börsen öppnar måndag morgon då. Men med det så stänger vi butiken